67 ton eller 6135. Figuren visar den hastighet som vatten strömmar in i eller ut ur en behållare vid olika tider. Så kom ihåg att det i axeln är hastighet. Det betyder att ja, till exempel här är det hastigheten är högre än den här. Till exempel här hastigheten är konstant, här hastigheten är konstant, C och D och I och F är konstant. Och sen hastigheten började sjunka. Men det frågan är, handlar om volymen. Så ska vi titta. När ökar vattenvolymen i behållaren? Det betyder hastigheten är ovanpå noll. Alltså den droppar fortfarande. Så det ska vara mellan den punkten till den punkten. Så alltså B till G. Och sen B. När ökar volymen snabbast. Så det måste vara den högsta hastigheten. Den. Alltså mellan E till F. C. När är volymen konstant. Det betyder att det är ingen förändring alls. Så ser vi att här är det ingen förändring här. Så det måste vara A till B. D. När minskar volymen. Det betyder att ja, det droppar istället. Så har vi från den här punkten till den där punkten har vi negativ. Det droppar ju. Så har vi G till G. Och sen E. När minskar volymen snabbast så ser vi att det måste vara mellan dessa punkterna. H till I alltså. Ja. Den går ut mer vatten än den kommer.